IFK Play presenteras av Alten & Company, Sparbanken Skåne, Infab Kommunikation. Så då har jag fått hit Filip Henningsson efter matchen och i vinsten i den här ATG Svenska Cupen. Det blev en vinst ändå med hela fem bollar till slut. Satt ändå hyfsat hårt inne. Vad är din analys här efter matchen? Jag tycker vi har en ganska bra match faktiskt. Vi missar en del bra läger. Vi spelar oss till så här nästan 100% läge ganska ofta där vi kanske missar sista passningen och så. Jag tycker ändå vi har en ganska stabil match. Jag vet inte vad vi släpper in, men efter tre shootout mål också så spelar bra försvarsspel också tycker jag. Ja, det är alltså Skånelätt, bra lag. Det ska man ha med sig faktiskt. Så jag tycker vi har en bra match då. Ni avslutar första halvlek med att göra fem raka, sen ni går upp till 15 lika, kan gå in med dig i paus. Det måste ändå kännas väldigt skönt att kunna vila med den bakgrunden. Ja, absolut. Jag tycker det är bra gjort av oss också att vi har haft, som vi har pratat om under början på säsongen nu, lite problem ibland när vi har halkat efter lite och vi har kanske börjat hänga lite, men jag tycker vi bara målar på i 60 minuter och till sist så visar det sig att vi är det bättre laget. Först fick du komma in och stångas lite på linjen, men sen fick du ut ändå och göra dina patenterade utsida två och sådär och gör det riktigt bra. Hur känns det för egen del idag? Jo, jag tyckte det kändes bra. Det var väl mer att jag fick byta av Ludde lite för han. Det är väl tufft att spela 60 minuter i både mitt försvar och framåt, så jag byter av honom några minuter bara, så det är väl okej också. Nu går ni vidare nu då till kvartsfinal i cupen. Med tanke på det, hur det är att starta i underläge med Shota, skulle du hellre vilja möta ett lag från handbollsligan än ett lag underifrån? Ja, det är svårt att säga. Jag tror det är väl lite skitsamma, känns det som. Vi har sett rätt många matcher där de allsvenska lagen har vunnit och så. Det känns väl som att det blir en viss fördel såklart. Men det är lite psykiskt också att ligga under med 3-0 när matchen börjar eller så. Så jag tror inte det spelar jättestor roll vilka vi får möta. Det kommer bli tufft i vilket fall. Stort grattis till den här vinsten och lycka till vidare i cupen. Tack så mycket. IFK Play presenterades av Alten & Company, Sparbanken Skåne, Infab Kommunikation.